Come here, Forrest. Come here, Forrest. Forrest. Bra. Sådär. Tjena som Monster Terrios och som ni vet så har jag haft en kit giveaway för ett tag sedan som 200 sub special. Och nu har jag tänkt låta ut vinnarna. Och jag har valt ut två vinnare. Eller jag har inte valt, jag har gått in på random.org och skrivit in ett nummer mellan 1 och 165. För jag har 165 kommentarer på videon. Och sen har jag räknat vilken kommentar det blev nerifrån och uppifrån. Och så ja, jag säger vinnaren nu. Den ena vinnaren är Arya Asadi. Han har varit en trogen subscriber, han har subscribat på mig i flera månader. Alltså nästan ända sedan jag började med YouTube och hade ungefär 25 subs. Alltså, han har följt med mig på YouTube väldigt länge. Så jag är glad att det blev han. Och den andra som har vunnit, han, det är Adam Andersson. Han har också varit en subscriber på mig jättelänge. Och båda två, bådas Minecraft-namn och kitten de har vunnit står i descriptionen ifall ni skulle bry er om det. Så ja, det var typ det jag ville säga. Och grattis så grymt mycket till ni som har vunnit. Och jag hoppas ni har det kul på Hunger Games med era nya kits. Och ja, kitsen kommer ja, så fort det går. Så ja, grattis ifall det var du som vann. Och så ses vi i nästa video. Det kommer förmodligen vara någon 300 sub eller någon annan video. Men i alla fall, ni får ha det så bra. Hej då.